Slungan heter den där, en snoa av Ove Sundin som spelar i Rogers. Som är som min mentor, om man ska säga. Så vi tänkte hedra han lite grann ikväll. Så vi ska spela en snoa till sen också. Men nästa låt blir en vals som heter Trestegsvalsen. Som jag tror är gjort av Sven-Olof Nilsson. Jag hittade den på nätet och en gång gick den på tv. Det var Café Sundsvall. Och då var Folke Lindqvist med där och så var det Göte Willensson. Och hon kom. Och då spelade de en låt som heter Pekkas Polka. Vi får se om vi minns den var. Thank you.
jag kan tala om nästa låt då. Det blir en låt utav en fiolspelman som kommer från Sörmland. Och han har stått många gånger på den här scenen. Han heter Yngve Pettersson. Och då vet ni vem det är vi menar va? Lucko Pelle, ja. Och på 50-talet hade han gjort en hambo som han skulle spela på dans. Och han hade inte satt någon namn på det. Och det var en gubbe som hade dansen där och kom fram till scenen och sa: "Det där var en jävla bra hambo, vill du spela den en gång till?" Och då hette han Lundgren och var sprängare. Så kommer namnet till på den låten, Spräng Lundgrens hambo. Då var det första gången. Vi provade den.